Telemarkpodd. Alltså Nordmarkpodd är ju inte rätt egentligen, för det här är ju inte en podd nu. Nu är det bara Nordmark i fjällen. Nordmarks veranda. Mm, som Gills veranda, fast Nordmarks veranda. Nordmarks fjäll. Nordmarks fjäll. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Det är mycket bättre. Nordmarks fjäll är det här. Välkommen till Nordmarks fjäll. Välkommen till Nordmarks fjäll. Arvida Byström, en av vår tids mest intressanta konstnärer, enligt mig. Och enligt många andra också. Ja. Välkommen. Jag måste ge dig en kram. Jag har ju fått... Ah! Du har ju fått 1000, men du får en till. Tack så mycket, så mysigt att vara här. Ja, det är helt underbart. Jag låter som en stor galon, men det är... Du, Inflated Fiction hade du utställning på Fotografiska. Mm-hmm. Och nyligt också Bachelor 2019. Ja. 2019 på Steinsland Berliner i Stockholm. Så fett. Ja. What's up med nästa grej? Vad är nästa? Vad är nästa grej? Jag har ganska mycket utställningar i slutet på året, men det kommer vara liksom grupputställningar, men då är det, fan jag har satt näst, gud för mycket saker. Jag har en grej på ett museum i november och det jobbar jag upp ganska mycket saker för just nu. Och sen i Australien i augusti. Jaha. Sen så är det en grej på ett museum i Luxemburg nu i maj. Är alla det... är det liksom ambulerande utställningar eller är det olika, alltså individuella? Alltså det är ju gruppgrejer, så att vissa saker måste ju anpassas med lite tema. Men fan, ja, sen så är det också, vad heter det, en sån konstmässa i Danmark i augusti som, eller början på september, som jag också går med i Charts. Mm. Då, det kommer nog vara blandat av nya saker, men speciellt i slutet på året så kommer jag nog fått ihop lite nya grejer. Fan, det låter som ett fullspäckat år. Ja, det är typ det. Också för att konstgrejer betalar jävligt dåligt, så man är alltid så här, hur ska jag kunna liksom slutföra alla de grejer jag vill göra samtidigt jobba med andra grejer, så att, men det ska nog lösa sig. Det är alltid den lidande konstnären, man kommer aldrig från, man kommer aldrig bort från det. Nej. Om man inte var psykiskt dåligt så är man helt punk. Ja, precis. Det, nej, det man får köpa. Det är alltid någonting. Ja. Så mitt råd till alla konstnärer och musiker, gör något annat. Ja, precis. Alltså, jobba på bank. Eller vill du vara rik, gör något annat. Vill du vara lycklig? Vill du ha ett bra socialt liv, gör något annat. Alltså det är ju... Men vi pratade om det en gång förr, att du, just det här med att vilja bli konstnär, att du kom fram till det när du var så sjukt ung, när du typ var 6 år, vad vill du bli, konstnär? Mm. Det är ju väldigt, alltså, jag ville bli astronaut eller liksom attackdykare. Men jag tror att det var mest inget... att min mamma läste en böcker för mig som heter Miranda, det är en serie, och då hon målar i den. Mm. Så att jag tror att det var mest att jag var inspirerad av det liksom. Och ens idé av vad en konstnär var när man var 7 är typ att måla. Precis som att vissa, alltså jag inser också att jag är, alltså konstvärlden är ju kul, men den är också väldigt, väldigt nördig. Det beror på liksom vilken, du kan göra konst och inte vara en del av konstvärlden. Mm. Men så jag skulle säga att de som är utanför konstvärlden, ofta deras idé kring konst är ju ganska mycket måleri eller skulptur. Mm. I konstvärlden så är det liksom, alltså folk gör ju sånt, men det är ju ganska förlegat och liksom inte så såhär, så långt fram. Men det märker jag när jag pratar med folk som sagt som inte alls håller på med det som jag gör. Som de bara, ha målar, eller jag bara, nej. Alltså, nej, men det är alltid, men, det folk tror alltid att konst bara måste vara måleri. Ja, precis, vilket är så konstigt. För mig är måleri, jag kan gilla mycket måleri, men måleri inom konstvärlden, speciellt så här inom, jag har inte gått konstskola, men de har mycket kompisar som gått konstskola, så liksom via konstskola eller via liksom kontemporär liksom konstvärld, så är måleri, alltså precis som att foto är också två konstformer som man ser ner på ganska mycket. Mm. Måleri speciellt för att det säljer liksom för bra. Mm. Så att det ses som ganska B och liksom en dålig utväg. Som att om du inte gör intressant konst och målar. Sen så finns det ju folk som målar som gör helt underbara saker. Men lite så, dra allting över en kant. Ah, så är att måla inte så himla coolt. För att det är liksom det som säljer bäst och därför inte speciellt coolt. Det är alltid cool att vara indie. Ja, precis. Det är ju coolt att göra typ performance-konst som du liksom alls kan tjäna pengar på. Liksom.
Men varför tror du, alltså, varför tror, men det är väl också väldigt vanligt att målerikonst är ju någonting som man inte får uppleva så mycket glädje av. Alltså det är många som blev stora postumt. Alltså efter döden. Alltså de största konstnärerna har blivit kända när de har dött. Typ. Jag tror att eller? Typ att det är en blandning. Men att måleri var väl något som var liksom, om man, alltså innan, måleri var ju relevant innan foto. Mm. Och det är det som är grejen. Sen fotot har kommit har ju måleri liksom tagit en annan plats. Och därför kanske inte är riktigt lika intressant. Men vad som, då har ju istället att konstvärlden börjat handla om autenticitet. Mm. Och det som måleri alltid har är att det är autentiskt. Mm. Vilket mycket andra konstformer inte kan liksom tävla med. Och därför kan ju liksom ett målat konstverk sälja ganska bra i relation till typ foto som du kan trycka upp hur många som helst av. Så det är alltså mer så här, måleri har ju ändrats extremt mycket de senaste 150 åren, PGA och foto liksom. Mm. Men innan det, alltså det finns ju blandning liksom. Michelangelo, han var ju känd innan han dog. Mm. Men så är det så här, Van Gogh var ju inte känd innan han dog. Så det är bara en sån wild blandning av att också att så här, som vi pratade om, att liksom den lidande konstnären är ju något som är väldigt romantiserat. Och därför, de som blir kända så efter sin död, de är ju ofta de lidande konstnärerna som liksom gör någonting mot alla odds. Mm. Och det är väl en sån lyckohistoria som definitivt senaste 100 åren kanske blivit, liksom 150 åren blivit en något som fungerar på vårt samhälle, för att alla kanske någonstans är lite påverkade av såhär American Dream eller någonting, att man bara, som Van Gogh är lite, alltså såhär, ja men det är American Dream, men också såhär, men en underdog, man gillar en underdog som jobbar sig upp. Det är alltid mycket fetare med underdog, så varför är det så? Jag vet inte, jag tror att det kanske är något sånt, alltså man gillar, samhällsromantik liksom. Och man gillar liksom tanken på det. Men också att man vet att folk som har pengar, att det är ju väldigt lätt att ha pengar. Mm. Ja, man gillar ju också alltid revansch. Alltså revansch, alltså jag tycker själv att det är någonting som är, jag kan inte komma på bara, åh, då tog jag revansch, inte så. Men det finns någon liksom kittlande känsla av det, att man liksom, att man gör saker mot vissa odds. Mm. Det är ju ungefär som när vi sitter här nu. Det är inte mot alla odds. Otroligt enkelt. Världens enklaste. Men jag tänker också när du jobbar så här, hur funkar det själva? Men jag vet ju själv hur det är när jag sitter i studion och skriver. Mm. Då är det ju massa skit som måste filtreras. Jag slänger ju hur mycket som helst. Funkar det liksom, hur funkar det för dig? Men själva den kreativa processen när du liksom skapar dina foto. Alltså dels så det, foto går ju ut på ganska mycket att du tar många och väljer en liksom tusendel sekund, vilket är det fotot som du väljer. Kanske du tar liksom 500 foton från samma tillfälle. Gud, jag måste nästan dricka någonting. Hade vi inte någonting som stod här? Nej, det flyttade på det. Ta en sen. Nej, men så att foto är ju liksom, alltså till och med mer än musik. För du kan ju göra en låt och så bestämmer du så här, vill jag använda den eller vill jag inte använda den. Men i fotoprocessen så är det så här, så är det ganska svårt att använda alla bilder man tar liksom. Speciellt sen kanske digitalt foto. Så. Oj, glömde Jason väska. Men jo, men det är ganska mycket sådana saker. Sen så är det sånt, jag hatar att när man ska skala ner. Grejen är också, jag gillar mycket. Så att jag, det är definitivt en process att välja saker. Mm. Så är det alltid. Men jag gillar också någonstans repetition. Jag vet inte om du jobbar med det liksom. Ja, det, ja men det, alltså jag kan ju älska monotoni också. Det finns ju en massa saker som är levande i det. Ja, jag kan tycka att jag gillar när en, för vissa kan vara så bara, för när jag har en utställning så är det såhär, ja men det är lite samma sak. Jag bara, men jag vill ju att en utställning ska kännas såhär, jag vet inte om du tänker så kring ett album liksom, om du gör någonting, eller om du gör flera låtar, en EP eller någonting, om, alltså jag, då kan jag snöa in på en grej och vill att allting ska se relativt likadant ut. Ja, men det är ju detaljerna som gör allting.
Alltså, på, alltså även om det är, även kul, om det är liksom supersubtilt. Precis, och att man bara nu är jag inställd på den här idén och jag gillar den här idén. Och då kan man bara göra olika versioner på det. Varför måste man liksom... Ja. Ja, men jag håller olika med. Färger alltså. Ja. Du, jag har ju en annan grej som jag tänker vi ska avsluta med, som jag tycker är väldigt fint. Och det är att du sa en gång spännande, det här ska vara love is socially constructed bullshit and also truly beautiful and amazing when you find your own way to do it instead of following expectations. Mm. Gud, vart sa jag det? Men roligt. Det är otroligt fint. Men det som är fint är att du har hittat kärleken nu. Mm. har du den här inställningen ändrat? Eller har du fortfarande samma så här att det kan vara någonting flyktigt och så får man se det, man får ta det för vad det är, att det är en konstruktion. Alltså, men det är, jag tror att det är så här med kärlek, så är det så här, försöker man leta efter det som man tror att man vill ha, så är det nästan alltid dåligt. Att så här, för mig med relationer så brukar jag försöka lämna det ganska öppet. Att så här, du kan inte vara så här, jag vill att min partner ska ha det här och det här och det här. För det kommer inte bli en bra kärleksrelation. Liksom. Så att man måste ju vara lite öppen för att saker och människan kommer se ut på sånt sätt som man inte tror. Mm. Och sen så får man tillsammans liksom diskutera fram en väg. Men det är det som igen, såhär, tror du att såhär, det kan vara allting från att såhär, du känner att en bra relation är en stängd relation. Mm. Eller tvärtom, att du kan känna att en bra relation är en relation där som är öppen. Mm. Men allting är inte så svart eller vitt, utan man måste liksom hitta vad som fungerar för en själv och liksom saker förändras i ens liv. Ens liv är ju relativt långt, så att man liksom, man förändras ju väldigt mycket. Så att jag brukar bara säga, försöka att inte ha så många tankar kring om vad din relation ska vara. Nej. Men det känns som att det finns ju en idé hur vi ska leva våra liv. Ja, alltså precis. Att det är liksom att det är, alltså nu, nu ska du ha en familj, du ska förmodligen skaffa barn och sen så dör man. Ja, och det fungerar inte för vissa att skaffa familj till exempel. Nej. Det fungerar inte för vissa att... Men också så här, folk kan vara så här, ah, man ska ha sex minst 2 gånger i veckan annars ska man göra slut. Så bara, nej, så nej. Fungerar inte livet. Alltså så här, eller så här... Det kan ju vara så extremt mycket olika saker som man har idéer kring vad som ska fungera. Och det brukar jag ändå... försöka hålla fast vid. Men sen så är jag verkligen en sån kärlekskrank. Jag älskar vara kär. Så. Ja, det är underbart. Det är första gången för dig som du är här i år sessions också. Ska du säga något fett? Ja, det är fan så fint. Jag brukar vara i Åre när jag var yngre. Och Åre är så extremt otroligt. Och det ska bli så kul att se alla band också. Vi ska kolla på Sara Klang också, tänker jag. Ja, det måste vi. Det måste vi. Du är fan vad fin där. Love you. Tack så för att du var med. Tack så jävla mycket. Kram. Tack för att jag var här. Ja, det är helt underbart. Vi tar en bärs. Det är så roligt. Så bra.